Så detta har vi ju längtat efter länge och det känns jättebra. Och de börjar flytta in nu och då, ja, det känns bra. Det splitter nya äldreboendet Åbredden på Ro i Helsingborg är ett kommunalt boende, inte privat. Men politikerna har bestämt sig för att testa något nytt genom att ge boendet mer självständighet. Till exempel över sin egen ekonomi. Annorlunda är också att en kock lagar all mat till de boende. Och det har vi redan märkt... Eh, för de som flyttade in i måndags att de eh, njuter av maten. De har tyckt med den här lite extra touchen eh, med lite timjan på, på soppan som de fick igår att eh, det känns nästan som man är på en restaurang. På Åbredden jobbar man även aktivt med att inte använda ord som just äldreboende. Redan när man kommer på parkeringen här så ser man att det står Garverigatan 4, Åbredden och undviker det här med äldreboende eller vårdboende. För det här med just med ord, det är viktigt.